och välkommen till en Photoshop-tutorial. Jag heter Maria Ekblad och jag jobbar som gravid och nyfödd fotograf i Göteborg. Och jag tänkte visa hur man byter ansikte i Photoshop. Det händer ju ibland att man fotar en bild där många i familjen är jättefina och så är det någon som inte vill vara med eller gör en grimas. Och man kanske ändå vill kunna använda den bilden. Så då är det bra att kunna byta ut en person eller ett ansikte i Photoshop. Och det tänker jag att jag ska visa er här. Jag vill bara säga att det här gör jag för att kunna erbjuda mina kunder en extra bild som jag kanske annars hade sålt bort. Så det här gör jag ju för att vara snäll. Och det är ingenting som jag använder för att sitta och redigera personer eller byta ut någons ansikte för skojs skull. Så nu ska jag visa er mina bästa Photoshop-magitricks. Så då har jag öppnat upp två bilder här i Camera Raw som är lika varandra. Men ansiktet på bebisen är lite mer avslappnat på den ena. Så det kommer jag ju att vilja använda. Men de är ändå tagna sekunderna efter varandra så att det kommer att gå att använda. Så då öppnar jag upp dem i Photoshop. Så där. Och nu gör jag bara lite fix och tricks här för min bakgrund. Och nu använder jag innehållsmedveten kropp. Vilket jag pratade om i min förra video. Så om ni vill se det så kan ni gå till den. Så. Nu då så ska vi då byta ansikte här. Så vi zoomar in på ansiktet på lilla bebisen. Och han har ju ett halvt öppet öga. Vilket man kanske inte vill ha. Så då går vi in här. Och den här bilden är ju som sagt väldigt snarlik. Så då använder jag Patch Tool. Jag vet inte vad det heter på svenska. Men för att markera. Och då tar jag med ganska god marginal. Och så kopierar jag ansiktet. Sen så klistrar jag in här ovanpå. Och försöker lägga det så bra som möjligt från början då. Du ser det här hyfsat okej ut redan från början kan vara. Men om vi zoomar in så ser man ju att det verkligen behöver justeras en del. Och då lägger jag på en lagermask. Så nu är lagermasken vit. Och det som jag målar med svart pensel, det tar bort från lagermasken. Och det som jag målar med vit kommer lägga till. Jag har även gått igenom lagermasken i min förra Photoshop-video som jag länkade till tidigare. Så nu målar jag bort lite här för att försöka få ansiktet att passa in så bra som möjligt. Och det är ju jättebra att använda lagermasker och inte suddgummit. Jag kan ibland vara lite slarvig med det och ta suddgummit och sen så sitter man där och kan inte ångra sig. Och det här är ju lite pilligt, som ni ser nu så kom det fram lite från ögat så det får vi fixa. Men jag brukar också använda ögonen eller något annat riktmärke liksom, för att se var ansiktet ska sitta eller vad man ska säga. Så då sänker jag opaciteten på lagret här för att kunna se igenom det. Och lägger ögonen lite mer och passar och sen höja opaciteten till 100%. Och så brukar jag sudda bort så mycket som möjligt, eller måla bort med lagermasken. För att det är onödigt att ha från den andra bilden om det inte behövs. Och så går vi in här vid ögat och målar tillbaka lite, för det blev inte jättebra när det andra ögat syntes igenom. Så nu när man zoomar ut så ser man att det ser bra ut. Så såg det ut innan och så såg det ut nu. Så nu går den här bilden också att använda.